Hej, mitt namn är Tony Garabet, grundare till fotbollsgemenskapen, en ungdomsförening. Gå in gärna och besök hemsidan fotbollsgemenskapen.se där du ser all information om det vi gör. Min lilla videoklipp det här, du ser vad som händer i Irak just nu och jag håller på och vi ska hjälpa. Så som vi hjälpte förra året genom Södertälje för världen, vi gjorde en välgörenhetsmatch tillsammans med GFF-fans, ZLG-fans och Unga Gnetta. Där vi drog in cirka 100 000 kronor med vår egen vision som vi tog in ända ner till Syrien och hjälpte till. Södertälje för världen har en Facebookgrupp, gå och gilla den och ser allting som hur vi gick tillvägas. YouTube, skriv gemenskapen. Det finns en videoklipp där du kan ta del av och se hur vi bar oss ännu mer. Så får du se också mer andra videoklipp som vi gör i föreningen. Som en liten sandkorn är gemenskapen, men tillsammans vi kan nå och hjälpa om många andra. Vi är en så liten del, men tillsammans gör vi det här. Gå in på hemsidan där. Klicka på figen sponsor, bankgiro, plusgiro där. Märk kuvertet, skriv meddelande, det drabbade Irak. Det Gud lägger på ditt hjärta, donera det du kan. Jesus berättar för i Bibeln, där i församlingen, de la pengar i offerboxen. Rika lag av sin överflöd. En fattig änka lag av sin fattigdom. Och Jesus sa till lärjungarna, hon la mest av alla. Hon la av sin fattigdom och allt vad hon hade att leva på. Jesus kollade på inställningen av den kvinnan. Inte av de två koppar mynten som hon la. Änka, hon bor själv. Vem ska ta hand om henne den veckan hon la allting? Hon kommer inte äta och dricka. Men, tro mig, som Gud säger sen i Bibeln också. Att pröva mig nu i detta. Och jag kommer att öppna för er himlens fönster och låta välsignelse strömma ut i rikt mått över dig, min vän. Pröva det här. Och jag tror inte i Sverige vi behöver ge av vår fattigdom. Vi lever i en överflöd land. Det garanterar mycket. Ingen sover utan kvällsmat. Du som ungdom säger, vad kan jag bidra med? Du kan bidra med, stanna hemma från en biokväll. Du har 150 kronor, donera dem. Gud ser till ditt hjärta. Gud älskar en glad givare. Jag vill välsigna allihopa. Gud ger styrka och kraft. Ni som gör och hjälper andra i organisationer just nu till de drabbade i Irak. Gud välsigna er, ger styrka och kraft verkligen. Ni behövs. Och ni som donerar, ni behövs också. Och tillsammans gör vi det här för att nå de som är behov. Dela gärna det här på Facebook snälla, dina vänner, du som är hemma och du säger att jag kan inte bidra med någonting. Du kan be. Bön är gratis, men när den verkar så är den riklig. Som sagt, bön är gratis min vän, men den när den verkar så blir den riklig och välsignar många. Be för oss, be för andra och säg till Gud också i din, säg till Gud, här är jag, Gud, använd mig. Så kommer du få se att Gud kommer använda dig med det. Den här tröjan, jag sjöng låten som jag skrev och sjöng på medborgarplatsen. Masrani ana masihi naam, egen design, nazir I am, Christian yes, kan bli din. Med den gåva Gud lägger på ditt hjärta, inköpspris är 45 kronor. Men vad ditt hjärta vill ge, meddela oss så skickar vi gärna till dig. Finns i olika storlekar och den kommer se också annorlunda ut senare också. Det är olika design. God bless you. Jesus älskar en glad givare. Du betyder mycket. Tillsammans är vi starka. Och säg till Gud, innan du lägger en enda krona så kan du fråga Gud. Gud, hur mycket vill du jag ska göra? Hur mycket vill du jag ska lägga pengar? Så kommer Gud svara dig i att göra eller i att lägga pengar.